Janne går mål på 11.27, 210 km/h, medan Elving Lindqvist går mål på 17.09, 123 km/h. Och i högerlinjen har vi Tobias Dahlberg, Volvo 740, 16 tidsturbo. Riktigt härlig maskin, mycket effekt, över 500 hästar. Borde gå rätt i början. Han kör mot Lenny Wilson i en Toyota Supra ligger på ungefär 400 hästar, så teoretiskt så borde 740 gå först med mål. Men som sagt var, teori och praktik går inte ihop alltid. Fast vi skjuter lite. Vi går över på skjuter så tänker mig. Han går mål på 13.99 mot Supran på 13.75. Så Lenny lite bäng där. I högerlinjen har vi Daniel Pettersson. En på brinkarna, en klubb. Kör sin vansinnigt fina Volvo 240. Han möter Mattias Rydström som kör en BMW 318. En E30 modell. Jag har inte fått så mycket information om den där, men vi ska se här. Det är helbur eller våg i bilen, så jag misstänker att det är bra motor där. Förmodligen en turbomaskin. Mattias Rydström går sig väg, kommer mål på 12.72, jag tar 90 km/h, och Daniel Pettersson fick 10.95, 211 km/h. Det är bra tider för Daniel, tanke på att han det första gången han körde med den här året. Och sen har vi Filip Rosén i sin Nissan 200. Han har kört 13.94 tidigare, så att han har varit ute och provat lite. Och sen har vi Ronny Jansson i sin Volvo. Och där är det en turbomaskin. Kör den på E85. Där på Ronny på 214 km/h, 12.24 mot Philips 13.96.